Ska vi kalla dig HSJ, BC0 201, SJ, C0P 792 eller AGJ C029? Kär vagn har många beteckningar. Denna vagn är gammal. Den är byggd 1901 av Kockums Mekaniska Verkstadsaktiebolag i Malmö. Som det så fint står på denna skylt, som dock tidens tand har gnagt en aning på genom åren. Och idag är den ju en teakvagn. Men den byggdes ursprungligen som en vagn med en trästomme klädd med plåt. Plåt som senare har ersatts med teak. För idag är den ju en vagn med trästomme klädd med teak. Som ursprungligen var utrustad med en lanternin vars fönster sedan många år dock är igensatta. Sådana konstruktioner som lanterniner kostar ju tyvärr mycket att underhålla. Men visst är det en vacker vagn ändå, med sina smidda grindar. Vagnen är byggd med kärlek och är ett gott prov på det tidiga 1900-talets hantverksskicklighet. Denna vagn är drygt 15 meter lång och drygt 2 meter bred och den väger 15 ton. Det finns möjlighet för 39 passagerare att få sitta under resan i vagnen. Redan när vagnen var ny så hade Jo Stenstorps järnväg, HSJ, nått en ålder av 28 år, då denna bana invigdes redan 1873. Det var en järnväg som förde många badgäster till och från Jo och vattenkuranstalten där. Järnvägen anslöt staden Jo till stambanan i Stenstorp och blev genom detta en av Sveriges första mer betydelsefulla smalspåriga järnvägar, som med tiden fick en sidobana från Svensbro till Tidaholm. När vagnen var ny och ägdes av Jo Stenstorps järnväg hade vagnen både andra klassavdelning och tredje klassavdelning. Och det är ju klart att societeten som besökte vattenkuranstalten inte kunde åka tredje klass dit. Senare blev det dock bara en klass när SJ hade tagit över Jo Stenstorps järnväg och så även vagnen. Förstatligandet skedde 1948 och tredje klass försvann 1956 då en uppgradering skedde av fordonen då rälsbussarna med stoppade säten hade gjort sitt intåg. Tredje klass blev med andra ord uppgraderad till andra klass med stoppade säten. Samtidigt som tredje klass då blev till den nya andra klass, blev den gamla andra klass till den nya första klass. Samtidigt som den gamla första klass försvann. Vår vagn byggdes 1949 om av SJ och fick då det utseende som den har idag, med stoppade säten. Alla i samma klass. Tänk, här hängde det ännu för en drygt 15 år sedan en gasflaska som försåg vagnens belysning med acetylengas. Och här har det en gång i tiden eldats i värmepannan för att förse vagnen med värme höst, vinter och vår. En bagagehylla kan verkligen innehålla mycket. Det ser ut som en gammal doktorsväska. Vi får hoppas att inga patienter har blivit lidande av detta läkarslarv i så fall. Jo Stenstorp blev under 1900-talet en allt mer trafiksvag linje. I takt med att vattenkuranstalten i Jo tappade i betydelse, också även i antal gäster, under 1930-talet och senare när privatbilismen ökade under 1950-talet. År 1961 lades persontrafiken på järnvägen ner och 1967 var även godstrafiken borta och året efter revs banan upp. Vår vagn ställdes upp i Jo tillsammans med ångloket VGJ 4 i utkanten av stadsparken som ett minnesmärke
över järnvägsepoken. Fordonen fick dock lida när det stod där och utsattes för väder och vind. Och 1983 var vagnen i så dåligt skick att den behövde tas om hand. Om den inte skulle bli helt förstörd av de inom geografin kallade exogena nedbrytande krafterna. Solen, vinden och vattnet. Vagnen, den fick nu omvårdnad på Anten-Gräfsens järnväg, AGJ. Och loket kom med tiden till Skaralundsbrunns järnvägar, där det finns ännu idag. Loket var förresten ett av Västgötabanans ursprungliga lok, byggt av Motala verkstad 1898. I hamnen i Jo idag på en spårstump står ett helt annat tågsätt och minnen om stadens järnvägsepok. Här står idag bland annat ett ånglok som en gång i tiden har använts på järnvägsnätet som då fanns på Bohus Malmön. På den tiden det bröt sten på denna Malmö. Visst är det trevligt att sitta här i vagnen en vacker sommardag. Och här går det att känna historiens vingslag. Det finns berättelser om att oförklarliga ljuspunkter och skuggor skulle ha rört sig här i vagnen. Undrar vad det kan vara. Kan det vara något övernaturligt? Å andra sidan, det sägs ju så mycket. Vagnen har nu, efter många år på AGJ, åter fått komma in i verkstaden och får nu en inoljning av korgen. Och så ska vagnen även få en genomgång invändigt. Och så ska en bogierevision ske också. Och vem vet vilken märkning vagnen kommer att få efter den utvändiga revisionen. Vagnen har ju ändå 3 identiteter. Kär vagn har ju många beteckningar.